Kapitel 4 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters fjärde äventyr. När man är lat får man akta sin lugg. Nu var det tid för Walter att börja sin skola. Han var ju 6 år gammal. Han kunde segla i tråg, kasta trissa, slå ihjäl hundar, åka kälke och uträtta andra nyttiga saker. Dessutom kände han i sin bilderbok lejon och tigrar, elefanter och noshörningar, för att icke tala om hans nära vänskap med Karo, Bravo, Putte och Kukeliku. Men kom det an på att läsa en ordentlig bok, riktigt tryckt med titelblad, pärmar och små och stora bokstäver, ja, då såg ej Walter i boken något annat än underliga streck, det ena krokigt, det andra rakt, och allesammans svarta som flugor. Walter ansåg det för den onödigaste sak här i världen att lära sig läsa. Han hade hört att rövaranförare och andra tappra män i forna tider ej kunnat varken läsa eller skriva. När jag blir stor, sade han, tar jag min långa värja och ritar mitt bomärke där mitt namn ska stå. Och när jag behöver läsa skickar jag efter någon munk som läser för mig. Så brukar andra rövaranförare. Kära Walter, sade hans mor, inte vill du bli rövare och slå ihjäl människor eller plundra andras egendom. Detta är fult, min gosse. Och dessutom finnas inga munkar här i landet. Finnas inga munkar, så finnas väl skolgossar, svarade Walter. Den befaller jag att läsa för mig. Men om du ej kan läsa blir du narrad upp i ett träd, sade fadern. Du blir så dum som en spån, och alla klokare gossar skrattar åt dig. Allt det goda och nyttiga som står i böcker får du ej veta, och Guds ord får du ej lära, och alla vackra sagor får du ej läsa. Oxen som går på ängen bölar åt dig. Jag är bättre än du. Karo som morrar vid trappan skäller åt dig. Jag är klokare än du. När du går i skogen ropar träden åt varandra. Där går den dumme Walter som ej kan läsa. Minsta fjäril som fladdrar kring blommorna säger till dig. Jag kan allt vad jag bör kunna. Men Walter kan ej vad han bör kunna och vad han snart skulle lära sig om han ej vore lat. Då går du som en onyttig varelse genom världen. Och alla ting i naturen och alla fattiga barn ropar till dig. Ack, om vi bara fått lära oss läsa. Vi skulle visst ej ha varit så dumma som Walter var. Men jag vill inte läsa. Jag vill springa och leka hela dagen, ropade Walter. Din vilja, svarade pappa. Vet du var din vilja är? Jo, i mammas ridikul. Imorgon ska du börja läsa för mor Susanna, och därmed punkt. Om kvällen, när Walter lade sig, tänkte han. I natt ska jag ej sova, och när allt är tyst rymmer jag bort till skogen. Där träffar jag helt säkert någon rövare, och så ber jag honom lära mig att bli rövaranförare när jag blir stor. Det är mycket roligare än att läsa. Just som han tänkte så fick han sand i ögonen och Nukkumatti kom och Walter sov som en gris ända till morgonen. När klockan blev 7 på morgonen kom hans mamma till sängen. Stig upp och klä på dig så följas vi åt till skolan, sade hon. Walter började inte gråta. Inte är det värt att gråta, tröstade modern. Nu går det för dig som för alla andra. Låt oss bara försöka så får du se. Vad var att göra? Walter måste till skolan och följde med tunga steg till den fruktade mor Susanna. Hon var en amper gumma, sådan som skolmästarinnor stundom bliva, när det länge checksa med lata gossar. Mössa hade hon och brun kofta och ett par gröna glasögon med mässingsbågar, som knep på henne om näsan. Hon satt i en hög skinnstol vid bordet, och där hade hon bredvid sig en stickstrumpa och ett ullnystan och ett ris. Vid bordet sutto 4 andra barn. 2 gossar och 2 flickor. Där stod ett stort skåp i rummet. På väggen hängde 2 tavlor ur bibliska historien. Den ena om Absalon, som fastnade med sitt långa hår i en ek. Den andra om Haman, som blev hängd i en galge. Dessutom hängde där tavlor med bokstäver och siffror. Och minst 4 märkdukar, som skolflickorna sytt. På en stol bredvid skåpet satt en mops, som var något argsint och morrade åt Walter sin välkomsthälsning. Kära mor Susanna, sade Walters mamma. Var så god och lär min gosse läsa. Är han lat, så spara i riset. Han ska tacka er därför när han en gång blir stor. Nå,
sade mor Susanna. Kanske riset ej behövs. Jag ser att gossen har tillräckligt lång lugg. Det gick en kall rysning genom Walter när han hörde talas om sin långa lugg som han aldrig velat låta klippa. Och när han då såg på mor Susannas långa, magra fingrar önskade han av hjärtat att hans huvud vore stubbat så kort som en rysk soldats. Nu gick också hans mamma bort och så begyntes på fläcken med läsningen. Det var allt lite svårt i början, men det gick likväl. Till Walter kunde ej glömma den långa luggen och de ännu längre fingrarna som hotade att gripa i den. En stund gick det således bra nog. Då fick Walter courage och tänkte: jag är en karl och mor Susanna är bara en gumma. Inte törs hon röra min långa lugg. Hon är bestämt rädd för mig. Nu körde en kärra förbi så att det skramlade i fönsterrutorna. Strax kastade Walter boken ifrån sig och sprang till fönstret för att se. Vad gör du, pojke? Ropade mor Susanna. Men Walter låtsade sig höra. Han såg och såg så att näsan blev platt mot fönsterrutan. Jassa, du är av den sorten, sade mor Susanna. Och utan minsta krus steg hon upp. Bara två steg. Därpå sträcktes de långa magra fingrarna i den långa präktiga luggen och for omkring med så van hand att ingen kunnat göra det skickligare. Och så blev Walter ledd i luggen tillbaka till bordet. Där var ingen pardon. Walter grinade förskräckligt illa och fann sig högeligen mankerad. Jag vill gå hem till mamma och pappa, skrek han. Jag är här på försök. Nå, det är bra att du fått försöka, sade mor Susanna. Var nu en annan gång uppmärksam och lydig, så slipper du lugg, min gosse. Walter betänkte sig. Låter jag klippa min lugg, menade han, så kan det hända att jag får smaka det elaka riset. Men om jag nu skulle läsa ordentligt. Inte för riset. Liksom jag vore rädd för riset. Jag är inte alls rädd för riset. Men det vore dumt att bli dum. Och att oxen skulle tycka sig vara bättre än jag. Och att Karo ska skälla på mig. Och att de andra gossarna skulle skratta åt mig och säga: se där går den dumme Walter som ingenting kan. Jag ska visa dem att jag kan. I morgon dag ska jag läsa ordentligt. Slut på Walters fjärde äventyr. Uppläst av Månsbro, Helsingfors, Finland.